TGF fick en riktigt dålig start på derbyt mot IFK Falköping, men lyckades vända och vinna med 2-1 efter två mål av Filly Lundgren. Hur skönt var det? Det var oerhört skönt att få de första tre poängen för säsongen. Vi har haft lite tungt nu inledningsvis med en svår match borta. Jag stod så många borta mot Järsken, så det satt riktigt skönt med tre poäng där mot Falköping. Du fick göra två mål idag. Det första fick du mycket hjälp av Theo Lidén på. Ja, underbar framspelning. Det är bara att sätta dit foten liksom. Det är helt underbart att han släpper den snittet under bakåt. Så det är Theos mål alltså. Det andra var snyggare. Ja, det var... Jag fattade inte varför inte mittback gick på bollen riktigt. För det kändes som att man lät den gå förbi honom på inlägget. Så det var bara att råka in den på volley där. Det känns bra med seger. Ja, herregud, vad riktigt bra alltså.